Sen finns det en sportslig del som är intressant till den här säsongen, där samtliga lag kommer att spela med samma matchboll, Lars-Christ. Ja, äntligen har vi kommit fram till det. Alltså det var länge ett krav från fotbollssidan. Att det är så stor skillnad på bollarna så det vore bättre om vi kunde komma överens om en gemensam boll. Och vi har ju ändrat sättet att jobba i SEF under de senaste åren och sagt att vi ska, en del centrala avtal ska vi göra. Och det här blev ju liksom sportsligt rekommenderat också. Så vi sökte efter möjligheten att göra ett avtal om en gemensam boll, och från i år så är det Select som gäller för både Allsvenskan och Superettan. Hur har det mottagits? Mycket bra. Mm. Många spelare som då fick chansen att testa bollarna har redan sagt att, att de tycker att det är en utmärkt boll. Och det är väl det viktigaste. Och sen är det, tror jag, viktigt också för de olika lagen att man vet vilken boll man ska spela. Man slipper ha stora uppsättningar av bollar som motståndarna hade tidigare och så där vidare.